fortfarande ska handla om hudproblem. Akne och utslag och rodnader är ju något som många unga tacklar. Ja, redan under sina känsliga ungdomsår. Lisa Ajax som vann Idol bara 16 år gammal och har medverkat i Melodifestivalen drabbades av hudsjukdomen rosacea och har nu valt att berätta om sin erfarenhet. Varmt välkommen hit Lisa och Petra. Lisa, man ser på bilderna här just under Idol-finalen där att du hade jätteproblem med utbrott. Det måste ha varit otroligt jobbigt. Där märkte jag inte så mycket. Där var det ju, kändes det mer som att det var bara att jag var liksom mitt uppe i tonåren typ. Men jag hade ju väldigt mycket problem och har alltid haft så mycket problem så jag kom in i puberteten liksom. Mm. De som inte vet vad rosacea är och vad som hände, vad skulle du säga? För mig så blev det som var värst var att jag fick jättemycket utslag, eller finnar trodde jag det var, i pannan. Hela pannan var ju täckt. Och jag fick ju panik. Och började klämma och liksom gjorde allt för att få bort dem där. Men det hjälpte ju inte såklart. Så till slut så gick jag till en hudläkare. Efter att jag varit hos många hudterapeuter också som sa att det är finnar. Och, liksom, och det här röda tyckte de jag skulle lasra bort och... Allt sånt där. Men sen fick jag ju reda på att det var rosacea och fick börja äta medicin för det. Kan man då bara stanna vid ordet rosacea, Peter, och försöka förklara, vad är rosacea? Rosacea är en hudsjukdom som ger, som du beskriver faktiskt, röda utslag i ansiktet. Det kan sitta i pannan, det kan sitta på kinder eller runt mun och sådant. Grunden är att du har en inflammation egentligen i talgkörtlarna. Och varför man får det, det vet man ju inte riktigt. Det är så mycket annat. Man har någon form av ärftlig benägenhet. Och sen finns det olika triggerfaktorer som hos känsliga individer då kan triggas. Att man får de här då röda utslagen. Mm. Men Petra, hur viktigt är det att man får reda på att det just är rosacea? Som Lisa sa här, att hon fick rådet att lasra bort till exempel. Ja. Det hade ju inte, vad jag förstår i alla fall, varit så bra just mot rosacea. Nej, alltså det är väldigt viktigt förstås att få en korrekt diagnos. För som du själv har varit med om så har kan det här ofta blandas ihop med akne, särskilt hos yngre individer där kanske akne egentligen är vanligare. Mm. Men att behandla eller rosacea med aknemediciner och sådant, då kan det bli avsevärt sämre. Mm. Men hur ska man se skillnaden då? Vi såg bilder här som ser ut som akne. Ja, det finns ju lite skillnader att se. Många med akne har dessutom en hud som är lite mer, kanske har lite mer orenheter, pormaskar och sådant. Och distributionen, alltså hur man... Ja, här ser vi aknebilder, precis. Ja. Och då ser man att det finns mer av de här, som jag säger, lite pormaskar, orenheter. Det är egentligen ett felaktigt ord. Och det här är där är mer rosacea då med den här rodnaden och de här inflammatoriska utslagen som då inte har de här andra pormaskar och sådant. Så det är väl den största skillnaden. Men de kan ändå vara ganska lika varandra. Vi går tillbaks, Lisa, till din upplevelse. Du sa att jag kände panik när det här uppstod. Om du tar oss med dit och de tankar du tänkte kring den här sjukdomen som jag vet att många tänker. Vilka var det? Alltså först när jag inte visste vad det var ju under Melodifestivalen, finalveckan, så kommer jag ihåg att jag fick väldigt mycket utslag. Och då kände jag ju bara att liksom, nu ska jag, alltså jag ska ju vara i tv. Och då kan det inte se ut så här, tänkte jag. Men då blev det ju inte som värst, utan det var när jag kom hem sen och liksom tänkte så här, jag har ju haft jättemycket smink på, man har ju lager på lager på lager. Mm. Och då tänkte jag att då är allting täppts igen liksom. Och då, det är kanske därför det ser ut så här. Och sen vågade jag ju knappt, jag ville ju inte gå ut, jag ville ju klippa lugg och ha keps hela tiden för att jag liksom ville dölja det. Och det var väldigt jobbigt att gå bara till affären och osminkad, och men jag tänkte ju också att jag måste vara osminkad för jag kan inte täppa igen det här ännu mer. Så det var ju mycket jag skippade, känner jag nu efteråt, för att jag inte ville gå ut och visa mig så, för jag skämdes. När kom vändningen då för dig, Lisa? Men det var ju när jag gick till hudläkaren och hon sa direkt när jag kom in, så sa hon, ja, du har rosacea. Jag bara, va? För jag hade ju läst om det och tänkt så här, men gud, jag är bara 19, jag kan inte få rosacea. För att då hade jag läst att det var vanligast vid 30 liksom. Men sen så var det jätteskönt att få veta det. Och sen när jag började ta tabletterna och salvan så hjälpte det. Det tog en vecka för mig bara. Sen var det nästan borta.
Du säger tabletter och salva och efter ett besök hos en hudläkare. Vad säger du till dem som sitter hemma och inte har hunnit dit eller kommit dit? Hur börjar man vårda sig själv? Alltså, jag tycker att man kan börja med att pröva receptfria preparat till exempel och se om det får effekt, särskilt om man kanske har lindrigare besvär. Men är det så att det inte hjälper eller man har så pass mycket besvär och så tycker jag definitivt att man ska gå till en hudläkare och få en ordentlig diagnos och utifrån det välja behandling utifrån liksom besvärens svårighetsgrad, så att säga. För visst är det så, Peter, att många av de läkemedel och preparat som tidigare var receptbelagda mot rosacea är inte det nu? Vissa finns som är receptfria, men de allra flesta är faktiskt fortfarande receptbelagda. Okay. Men hustips då? Jag vet någon som nämnde morotsolja till exempel. Vad skulle du säga om det? Det är inget jag har känner till eller så. Eller jag brukar ordinera faktiskt. Men utan det är mycket som man kan göra själv. Det är ju att undvika försämrande faktorer. Det är ju det viktigaste. Och vad är de då? Till exempel stress. Det är inte så lätt att undvika. Nej. Temperaturväxlingar, stark kryddad mat för en del, alkohol, sol. Alltså det finns så, men det kommer ofta vara väldigt individuellt hur man reagerar. Så att de flesta patienter får rådet att liksom, man får pröva sig fram själv. Vi brukar bara informera om det som kanske är det vanligaste, men sen kommer det vara individuellt av vad man själv försämras av. Vi såg i din panna tidigare, Lisa, och sen såg vi bilder på mycket mer rosacea i ansiktet på personer. Hur utvecklades ditt vad gäller liksom mängdmässigt och så? Det stannade mest i pannan med utslagen. Men jag är ju fortfarande väldigt röd, speciellt på den här sidan. Nu har jag ju sminkat mig, så då syns det ju inte. Men det är ju ytliga blodkärl liksom. Och det stör ju mig jättemycket ibland. Jag vill ju bara att utan smink så ska det liksom se jättebra ut. Men det är ju väldigt rött liksom på kinderna. Det där är som mest. Men i pannan så är jag ju bra nu. Men Peter, kan man bli frisk från rosacea? Man blir ju aldrig helt botad. Man kommer ju alltid ha kvar benägenheten att utveckla nya skov. Så är det ju. Men det finns ju väldigt bra mediciner som du har märkt att dämpa ner det och hålla det borta. Så att vi säger ju att det är kroniskt, men det är inte kroniskt att man har besvär hela tiden. Men det finns en återfallstendens. Kunskapen avslutningsvis om rosacea ute hos dem som då kanske sitter med det här som du nu har upptäckt och kunnat bota. Hur stor är den kunskapen om vad det är man har? Ja, du. Den kan nog vara lite varierande i och för sig. Och många är osäkra. Är det akne eller är det rosacea eller är det någonting annat? Så att, men många söker information på nätet och sånt som du har gjort idag. Men är det då minsta lilla variant då, så är det ofta svårt att bli säker. Liksom. För alla har ju inte skolboksrosacea. Så sök hjälp och det finns många bra läkemedel. Tusen tack, Petra och Lisa. Tack själv. Så mycket. Tack.